Peter, 2-2 her i Herning, og vi får en bronzemedalje. Kan du ikke sætte ord på den her kamp? Ja, kampen var inte mycket att säga från vår sida. Vi var ingen goda där tycker jag, men vi var här för att vinna bronsmedaljen, det gjorde vi. Vi var betydligt bättre igår där vi kanske la grunden till detta. Idag tycker jag vi är sådär, men det är skitsamma. Vi var här för att vinna och det gjorde vi. Jo, räddade oss tycker jag i perioder idag. Nu kom du till lige före nytår, overtog efter Riheberg och Mike Grej. Vad har det varit för en säsong du har upplevt med Frederikshavn? Jättekul för det första och jättebra folk runt omkring, väl omhändertagen, så att jag är jättenöjd. Sen tycker jag att laget har tagit bra steg på vägen. Jag tycker vi ändå har haft en ganska bra kurva. Vi har blivit bättre och bättre. Bra sammanhållning, alla har köpt sina roller. Tyvärr räckte vi inte riktigt till mot Sønderjysk, tycker jag, där vi faktiskt gjorde rätt gott förutom sista kampen där det studsade lite mot oss. Så vi, en bronspeng är väl okej, men vi hade nog velat ha mer. Ja, för selvom skuffelsen var stor i fredags, där vi røg ud nede i Vojens, så är det väl ett litet plaster på såret att stå här i aften med en bronsmedalje? Ja, ett litet är det. Sen hade vi gärna spelat på fredag i en annan kamp givetvis, men så är det ibland. Ibland studsar de här, ibland emot, och nu vann vi idag med lite flöjt, så att, det är absolut lite plåster på såren. I fick en enorm uppbackning från fansen idag. Har du några ord att säga till dem? Nej, men de har varit med oss hela tiden, var vi än har varit och hemma. Så att, det är jättekul och det blir lättare för oss att spela, så att, de är väldigt viktiga. Nu kommer det så en sommarpause här och så ser vi allerede fram mot en ny säsong inden länge. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad din opgave bliver i den forbindelse? Ja, nu skal vi først, vi holder på at sætte op en rejæl sommertræning, så vi skal komme vel forberedte. Og sen, vi får jo ikke beholde alle spillerne, så er det jo altid, at vi måske bygge et lag til, et nyt lag, der vi håber kunne beholde stummen på dette, og sen får vi vel se, hvilke som vil være kvar og ikke vil være kvar, og hvilke som får være kvar og ikke kvar. Men vi skal opsummere det nu, og sen skal vi forsøge at finde et godt lag til næste år. Tak for sæsonen, og tillykke med bronzen. Tak.